allihopa, det var Susanne här och det här är en ny vlogg. Den blir nog väldigt kort för att jag kom på att när jag gjorde min torsdagsrutin här på förmiddagen slash morgonen så glömde jag köpa en grej så jag måste snabbt till mataffären köpa den sista liten grejen och sen kommer jag gå till bussen. Och jag ska försöka... Jag ska nog köpa bland annat lite fryskushis idag. Och jag ringde till teknikmaskinen och frågade om de hade en del kvar. Och de hade ganska många kvar så jag kan vara lugn. Jag vill inte stressa. Och det är ganska fint väder idag faktiskt. Solen skiner. Och men det är några minusgrader förstås. Men, och det är därför jag måste ha en mössa. Och så därför så går jag igenom centrumet här nu. Det lilla centrumet som vi har. Och sen så är det lite halt också så måste gå lite försiktigt här. Så jag vet inte exakt om jag får filma på matbutiken så därför så är den här vloggen väldigt kort nu. Så ursäkta för det. Och så kommer det upp en hundvideo också sen senare när jag har kommit hem sen. Jag kommer inte köpa så supermånga grejer, men några saker blir det. Så... ja. Nej men... vad ska jag med säga? Ja, jag hoppas att ni får en fin torsdag. Många av er är bra, ni är väl i skolan nu, så att... och... ja. Min dag började väl ganska okej. Jag är ganska trött och sådär, men jag mår hyfsat bra i alla fall. Så vi syns lite senare helt enkelt. Hej så länge! Hej igen! Nu har jag köpt det jag hade glömt på matbutiken. Så nu är jag på väg till bussen. Det är väldigt tidig. Jag kan ta en tidigare buss också om jag hinner med det. Så... ja. Så jag tror att det kommer bli en bra dag. Om min stackars kropp håller sig i schack så. Men om jag upptäcker att jag får värk i ryggen till exempel så här, då. Ja, nu står en buss där med den. Ja, jag tänkte inte ta den för det blir stressigt. Jag tar någon nästa. Ändå tror jag. Så... vad gillar ni om vintern då? Gillar ni snö och kyla eller föredrar ni värme och sol och barmark kanske? Jag tycker nog, alltså, inte för att vara negativ, men jag tycker inte om varken vintern eller sommaren. Och det är bara för att jag har så svår astma och pollenallergi så att jag gillar mest hösten. Nu står jag här och väntar på nästa buss då. Eller kanske jag ska se om jag hinner med. Oj. Kanske gör det. Springer. Oj. Jag hinner gå med. Ja, nu hade jag tur. Hej. Där, så nu är jag på väg. Hej Maria! Hej hej! Jag vloggar! Ja. Till min YouTube-kanal. Ja. Jag sätter på en av mina grannar som också är mina vänner som tar sig hit igen. Men... ja. Så... det finns en stor anledning till att vara på bra humör. Ja. Men vi ses lite senare. Hej.